Hjärtasta vissa, hjärtasta man, Jesus med kjætte, lika måsa. Allt ska vi honom, allt har evan, frälsonar dävor, ljósor upprann, himmelen uppi, önglar fra Gud, boav och våldom, dyrasta ord. Jesus må i glädje, lovsång gurmoj, ljóa skall alltid till tog, hojma tja gode, vi tog, sangen ska fruast, fegen och fru. Nu kan det kvila, salen glad, tog utrunne, klorstave sen, hjärsta tvåa, golden motion, synd moj nu i havsis, du behov, fyllt du vid andan, kärlekans makt, doktor ur ervan, som han vår sang, eldur av tungom, eldur mot bröst, han vår fyllt med, törstats och ljust. Jesus må i glädje, lovsång gurmoj, ljóa skall alltid till tog, hojma tja gode, vi tog, sangen ska fruast, fegen och fru. Jesus må i glädje, lovsång gurmoj, ljóa skall alltid till tog, hojma tja gode, vi tog, sangen ska fruast, fegen och You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. And I'm no longer a slave to fear. I am a child of God, and I'm no longer a slave to fear. I am a child of God.
from my mother's womb. You have chosen me. Love has known my name, and I've been born again into a family. Your blood flows through my veins. 'Cause I'm no longer a slave to fear. I am a child of God, and I'm no longer a slave to fear. I am a child of God, and I'm no longer a slave to fear. I am a child of God, and I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. And I am surrounded by the arms of the Father. And I am surrounded by songs of deliverance. We've been liberated from our bondage. We're the sons and the daughters. Let us sing our freedom. You split the sea so I could walk right through it. My fears were drowned in perfect love. You rescued me so I can stand and sing. I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My fears were drowned in perfect love. You rescued me so I can stand and sing. I am a child of God. I am a child of God. I am a child of God. Amen. Fantastisk å kunne synge at vi er et Guds barn. Helt fantastisk. Gjør så vel å sette deg ned i en luttla løte. Vi skulle få en sangframførsel. Vi har en bølge som sammensetter av Donalidion sangere og tålnagerne og samkommenheten. Så skulle vi ikke gjøre Ambers et størst klapp nå til at de kommer opp her og framføre vi åkken. Så kom endelig opp og gjøre dere til røyer. Halde jeg for å begynne bønnen med en til jeg er klar. Herre Jesus Kristus, vi bare takk og prysa derfor at du et år sier her som tvei eller tro er sauna i tunn og navn. Herre, er du midt i midten lokkere. Herre, vi takker derfor at du er her i kveld ved tunn og anda. Og vi takker derfor at du er her for å møte dere, Herre. Du er her for å tale inn i okkara liv, Herre Jesus. Det prysa vi derfor. Høyle ande, vi bjør til er velkomna at være midt i midten lokkere. Tale inn i okkara gjørstå, Herre. Gjør dere med tætslig hesa løt og 4000 du vil gjøre
i kväll, Herre, och i jakten allt detta vikskifte, Herre. Herre, vi tackar dig för Christian Åkerhielm, Herre, som kom alla lögner och svör till, Herre, att bära till som du lagt honom hjärta, Herre. Vi ber, Herre, om att du var av allt syknar han och nu tar han ber dig fram, Herre Jesus. Det ber vi dem, Herre. Vi tack och prysar därför att vi kunde mötas således när Herre och frutja kväll, Herre, och bara lita till ett namn högt, Herre Jesus. Vi prysar och ära till någon höjliga namn. Och allt följer säger Amen. Jeshua Ambers. Hej, det är Ambers. Och vi får synja en sang. Det är inte uppkallat mer, men det är efter åren och Ambers. Vi får spela ett läs som vi tar skriva. Som handlar om att kan man säga missionsmarsk är ösnö i dagligt någon till spärra att vi färra ut av missionen att skulle vi ösnö. Men det är ösnö i dagligt någon så vi kan be god om att fylla okon. Så vi är hans änge. Har änge Kristus här. Och det är hade bön jag knötlona att vi kunde vara till här så vi är och att vi är och änge Kristus här. Vi tror om något som vi är i. Cross be my connection to show everyone affection, 'cause you called us to reach out, to give hope without a doubt. In you I have found my freedom, to pass it on should be my mission. If I take a step in faith, you bring healing power, be my fragrance in a room, so they don't see me, they see you. They don't remember me.
Fantastiskt. Så vill jag toja för rösa oss uppåtne och vi för att tillbe Herren nu orda samman och i Los Angeles och så för Christian Åkerhielm att komma framåt attarna så det är välkommen att rösa dig upp så för överständigt att tillbe Herren samman. Tack Jesus.
Jesus valt att fylja. Oj väntes vi, oj väntes vi. Jag livande lötjon, du öjser och diver mot lov. En kälda till lov, du känner vägen in och görs då. Och allt är bitche, du kallar mig långre än tä, mojra än tä, du mojnar mig orar, brojden i år. Så tack till mig, tack till mig här. Tack in när du det hjärsta slär. Att tid blir att det du får komma fram sig här utan det. Du gröger mot hjärsta, du närmera höjland med tje. Höj mot och ner, du luckar mojna stan. Och du vill sintra, du vill tillbe att det lät himmel och gör tjera stad. Oj där, oj med. Ett till blir ett där, får komma fram sig här utan det. Att känna av du kärlöjga. Får komma fram sig här utan det. Får komma fram sig här utan det. Får komma fram sig här utan det. Att tid blir att att tid blir att så tack till mig in, tack till mig här. Tack in när du det hjärsta slär. Att tid blir att får komma fram sig här utan det. Att känna av du kärlöjga.
vi så bön om att täta mig in, täta mig här. Allt in när du gör så ställ. Halleluja. Vi spelar det fredags. Så tack till mig och tack till mig här. Jag tatt in när du det hjärtas like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. You know just what to do. Yeah, yeah. Just what to do, and I will love you, Lord, my strength, and I will love you, Lord, my shield, and I will love you, Lord, my rock, forever all my days. I will love you, God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. You know just what to do. And I will love you, Lord, my strength. And I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock. Forever all my days, I will love you, God. And I will
Tack Herre Jesus. We thank you that we can praise you and worship you this evening. Vi tackar därför att vi kunde prisa och tillbe dig detta We can kväll. gather in your name. Att vi kunde samlas och till namnet. And you have promised to be in the midst of ours. Och till att lova att vara mitt i mitten av oss. And we're here tonight to seek your face. Vi är här ikväll att söka till nation. And as we sang before, Och som vi sång och Janne. oh, that we want to see with your eyes. Att vi vill söka vid tunnen ögon. Let us see have your vision, Lord. Låt oss söka det som du Let sagt. us see things as you see them. Låt oss söka det som du sagt. Let's see you as you are. Låt oss söka det som du så som du är. Let us see us as you see. Look at us. Låt oss söka oss så som du sagt oss. Let us see our lives as you look at them. Låt oss söka oss liv så som du har rätt. Because you're good. Du är god. You are great. Du är stor. You have all power. Du har alla kraft. And you have blessed us, Lord. Och du har valt signa And let us see tonight. Låt oss söka I ikväll. ask. Thank you that you bless us. Tack för att du har valt signa You oss. let the power of the Holy Spirit be upon us. Låt hålla andans kraft vara i oss. Speak into the depths of our hearts. Tåsa och djupt när och görs. Thank you that your word and your spirit transforms our lives. Tack för att år och anden ombröd och liv. And we want to be more like you, Jesus. Vi vill vara mer likt som du Jesus. And we want our lives Vi vill och liv to be more in line with what you have planned for us. skulle vara mer till som du attla för Let oss. us see what you have thought for us. Låt oss söka vad du Because your huxar. thoughts are higher than our Du thoughts. tvinnar huxan hacken och Your ways huxan. are higher than our ways. Tvinnar vi hacken och We praise you for that, Lord. Prisa därför det här. In Jesus' I name. Jesu namn. And all the people said, Och allt folk säger amen. You may be seated. amen. Just väl sett dig. I must say it. Thank you, worship team. Wonderful. Tack för lovsånger. Fantastiskt. I enjoyed it thoroughly to praise the Lord with En you mycket here. där ordentligt att prisa Herren sammen vi tycker. Amen. So I'm so glad to be here Ju ordentligt glad att vara här in Faroe Islands. och i Färjön. I've been longing to come here for a long time, actually. Jag har långst och en längre tid att komma här på. I see many of your faces who are here right now. You have been with us in Uppsala, you know, Jag var känner något annorlunda att här som är vi och nu i Uppsala. and some of you longer than others. Som är längre än andra. I think Bygve has the record. Jag hade big vi har vår rekordna. So we have heard a lot. Så vi då har snäck. And my good friend Carl Gustav Severin, Och min gode vinner Carl Gustaf Severin. he is envying me right now. Han är shallow en av nu. That I'm here and he is not here. Att här och han inte är. So we are good friends since 30 years. Så vi det go vinner sedan 3 år efter. We have pioneered in different places. Vi det var pionjärer och i ekonomisk In stad. Russia, Soviet Union, Ukraine, I Ryssland, Sovjet, in Ukraina, Azerbaijan, Azerbaijan, in India, India, in China, Kina and other places. och flera andra ställen. So he's a very good friend of ours. Så han är en seriös vinner vi och. There's another reason I'm very happy to be in Faroe Islands, Så en andra skyckla att det ser fel att vara här i Färjön. because I almost got saved here. Så jag blev nästan frälst här på. It was a little bit north of here, Det var lösen där norran för här på. in an airplane between Iceland and the United States. Och vi har en flåfärja mellan Island och USA. 1980 I got saved. Men nu jag först blev frälst. I read a book on the plane, Läste en bok och en flåfärja. a book that somebody gave to me. En bok som också gav mig. And when I read that, Ta i läsarna I understood that I need to give my heart to så Jesus. skilt jag att jag måste göra mot hjärtat till Jesus. So when I left Sweden Ta i första as an 18-year-old, som var så gammal I was not saved. så var jag inte frälst. And when I stepped out of the plane in the United States, Ta i för flåfärjan i USA I was new creation. så var jag nödvändig skapning. Hallelujah. I like flights like that. Halleluja. Men då var flåturer som hatt där. And then about a year later, Cirka ett år sådana. I was filled with the Holy Blev Spirit fyllt till andan. in a bus in Arizona. Och en buss i Arizona. I don't know why all these things happen to me when I travel, Jag vet inte hur att det stängs hända med en färdis. but it might have to do with how I'm called. I don't know. Men det kanske vi tar göra det som är kallar till. I travel a lot, Röjsenek and I'm working with missions. och i arbete vid mission. And over this weekend, you will hear a lot about missions. Och jag kan ta vikskiftet så man hör en neck om mission. But I just want to show you a couple of pictures, Ni vill bara visa dig några mynter. just so you understand more about this guy speaking here. Bara så det vidare för mer kursner här ner som talar It will be easier for you to understand me if you know a little bit about my background. Latta jag skilja med att det känner oss inte mina background. So see if this work. Låt mig vidare. Oh yeah, that's my family. Heter familjen som mig. And so I have 4 children. Jag har 4 barn. I have 1 wife. Ena kono. You know, I lived in Kazakhstan, Jag bor ju i Kazakstan. and the taxi driver asked me, how many wives do you have? Och taxichauffören frågade, hur många koner har du? Oh, I have 1, I Jag said. säger, jag ena. Oh, only 1. Ja, bara ena. I have 2. Jag har 2. But I said, if you have the best one, you only need 1, I Men said. jag säger, hvis du har det bästa så är det bara bruk för ena.
Yeah. Amen. So that's true. Det passar. And this is Caroline. She got married 2 weeks ago. Att Caroline hon blev gift för 2 veckor sedan. She's on her way back from Brazil right now from the honeymoon. Hon är hem från bror för Brasilia just nu. This is Teresa. Heter Teresa. She's studying law Hon läser jura in France right now. i Frankrike. Otherwise in Cambridge. Annars av Cambridge, England. And this is Samuel. Att Samuel In 10 days from now, om 2 dagar från nu. he's taking off for a 1-year-old trip all across the world. Så för han som en fjackartur och i att han har ju men i 8,5 år. And this is Janina, she's 17. Att Janina hon är 16 år. And this is my wife. Heter min kona. She's everlasting young. Katarina hon är evigt ung. Okay. Okej. So this is where I come from. Heter det här som är kom från. That's my room here. Att ha kameran som mig. So I'm from a family of barons. Är ju från en gröva familj. So about 300 years ago, För om det 300 år sedan. the king thought that my forefather did something smart Så helt kongen att min förfäder gjorde också gott. and made him a baron. Det gjorde han till en gröva. Okay, I'm also a baron, Är ju också en gröva. but not because I did something smart, Men inte jag gjorde något smart as you understand. som det skiljer. But I did something smart. Men det gjorde något smart. I was in this room, Jag var i hans kameran nu. and I'll tell you a little bit more later on tonight Jag får tälja sin morgon till how I had filled in my application to a Bible school, hur ser fyllt en omsökning till affära bibelskola. a very good Bible school actually. Och en faktiskt en ordentlig goan I don't know if you've bibelskola. heard of it, Jag vet inte om det hörs om man, but it's Livets Ord. men det är livets år. And my father, Pappa min, he came into my room and he saw this, han kommer i kameran, han sa hans omsökningarna. and I will tell you more later Och on. jag ska säga morgon till så. Okay. Okej. So this is one of my favorite things I do, more before than now actually. Heter ett av de som är damer allra bäst att göra. So I worked as a ski instructor also as a young guy. Så i arbete som en skivelojare. Otherwise I only have Christian hobbies. Annars har vi bara kristen hobby. Yeah. Ja. Fishing is a Christian hobby. Fiska, det är en kristen Jesus hobby. says cast out in the deep. Jesus säger kasta ut av djupet. There are Bible verses on that. Det är skrifter för dig. So this is in Cuba. No, this is in Spain. Att det är Spanien, Cuba. Kuba, And this is sea trout in Sweden att somewhere. det är också en svårste. But this is a nice one, 80 kilos something. Att det är 40 kilo. Yeah. Here, bird watching. Är fågla så hittar ett fåglon. This is India, Att det är Indien, Mongolia. Mongolia. Usually you never see birds this close, Vanliga så ser fåglar så när, but this is also a nice place. This is Gibraltar. men heter också flott och But Jesus said, Men Jesus säger, look at the birds. kika efter fåglon. Yeah. In the Mount of Sermon. Och i fjällpratiken. I said I only have Christian hobbies. Jag säger, jag har bara kristna hobbyer. Yeah. Ja. There's another one. Det är en annan. This is also Christian hobbies. Heter också en kristen hobby. Peter saw in the vision, kill and eat. Peter sa i visionen, drep och ät. Yeah. Ja. But you know, where in the Bible can you read about football, Kvar i Bibeln läst om fotboll, golf? golf. There's nowhere in the Bible. Är You inte know. i Bibeln om det. So I just want you to know how spiritual I am. You know. Bara vita hur andlig är. Okay. Okej. I went to Bible school Jacka bibelskola and start to see a missionary calling. och börja känna ett missionskall. And 1989, Och nu känner du the Lord spoke to our pastor. så talar jag god lockara pastor Invest 40 million Swedish crowns om att investera 40 miljoner svenska kronor. worth of the gospel into the Eastern Europe and to the Soviet Union. Investera i Östeuropa och förvandla And Sovjetsamhället. very quickly we start to travel in. Och kött börjar vi att färdas, rösa in och i ett öke. So I started to travel. Vi börjar att färdas. And back then, Carl Gustaf Severino was the missions director. Och ta i tog var Carl Gustav, missionsdirektör. And we met every Tuesday morning for prayer. Och vi börjar möttes kvar en torsmorgon till bön. And he said like this, Och han säger så. I wonder if it's not time for us to start to move in, actually. Jag huxar om det inte tog inte och kunna färra och flytta in. And that's a big step, Det är det största i. especially into Soviet Union as it was back then. Särskilt i Sovjetsamhället som det var att ta. I love to go in Jag älskar för in to experience the revival, för jag upplever väckning. and I really liked to come back also Och home. jag de har en ordentlig väl komma åter. To sleep in a bed that was a bed, Att sova i en sång som ville vara en sång. to drive in cars that were cars, Och köra i bilen som ville vara bilar. and actually get some food. You know? Och faktiskt få sin dramat. So it was difficult back in these early years. Det var avbjörande som första tog. But then there the Lord started to speak. Men här ber jag Herren att And tala. I remember Minst. how I started to react in two Och ways. så ber jag att reagera på ett format. I had a voice in here, deep in the heart, Jag har en röd djupt i hjärtan. said, yes, yes, yes. Ja, ja, ja.
And then I had something outside my heart. Så är näka utanför mot hjärtat. It's called the flesh. Det kallas hålde. And it says, no! Det säger nej. It's horrible. Det är förfärligt. It is cold, Det är kallt. no food, Ange mätter. and you have a young girl. Och du har några unga That is newly jätter. born. Och som är förstående född. You can't do that. Så kan du inte göra det. But my heart said, Men yes. mot hjärtat säger ja. So later on, Så sa det same day, samma dag. I ran into my pastor actually. Så rann genom pastoren kommer. And we started to talk about Och vi this. började ta oss med det. And I started to feel, well, actually, it's time for us to move in to Siberia. Och vi började säga, ja men det är faktiskt tog att tjockna för in i Sibirien. So I called my wife. Så ringde till I konen. said, I have the best wife. Jag säger, hej du bästa konen. Okay. And when we got married, Ta vi blev gift. the Lord spoke to her Så talar jag Herren till that if you marry Christian, om du gifter vid Christian. you have to be ready to move anywhere in the world. Så måste vara klar till att flyta kvar som helst i hem. And she did a mistake. Och hon gjorde en fel. She told me, Hon fortalte mig det. and I remembered it. Och jag minns det. So I called her from my car, Så ringde jag från bilen. and I said, Katarina, Jag säger Katarina. I have something to tell you. Ja, hon kan se det. I'll just come by and I'll tell you. Ja, jag kom bara förbi så säga det. So it was just in the middle of the day, something. Så det här var i mitt i den. So I opened the door, Så jag öppnade hörna and I told her, och jag fortalte henne. Katarina, Katarina, we're moving to Siberia. vi flyttar till Siberia. I'll tell you more tonight. Jag ska förtälja morgon kväll. How many would like to have a husband like Då that? snägg vill ha en man som hattar. My wife already had, so Men she couldn't do much about it. Konan hej långa såna så det har inte snägga göra. But she didn't say, Men hon säger inte. oh no, never. Åh nej, Oh, if you do that, om du gör I'd det rather kill myself than to move to Siberia. så dräper jag helt med sjön för Siberia. No. Nej. She said yes. Säg ja. Hallelujah. I'm so glad Jag är så glad I married my wife. att jag gifte mina kom. So we moved 1991. Och i 1991 flott vid Our oldest girl, Caroline, och äldsta dotter Caroline. she took her first steps in this airport here Hon tog det första stigen och i här säger flowden här som bor on the way here to Abakan. av väg till Abakan. So we pastored the church here, Så vi var pastorer för en samkom här. and it was 1991. Och det var 1995. It was what we call perestroika. Det var det som vi kallar parastrojka. Very little food, Sera lilla mätor. difficult to get food actually. Och trubbelt att få. We all lost weight, Vi and för ner vägt. it was very cold in the house. Det var sera kallt inne Well, i huset. you'll actually see. This is where from our house. Heter från utsikten från huset. This is the river Yenisei. Heter Ajen, Jennisei. This is early September. Heter Tulja i september. Very soon it's going to look like very different here. Och kött så ser det övervis ut. This is just north of Mongolia, Heter norran för and we actually had Mongolian Bible school students coming to our Bible school. och vi hade alltså folk ur Mongolia kommer till vår bibelskola. And actually last week I met one of the students in Uppsala. Och sista veckan så mötte faktiskt en av dem nämning någon i Uppsala. But they went back to Mongolia Men det är för att and Mongolia. they started churches. Det blir ju samkommer. And one of the students actually has the biggest church in Mongolia Faktiskt today. en av hans nämning av de största samkomna i Mongolia i det. This is some of you will know this man here. Det är som jag tycker kanske känner han där mannen. This is the dean Staffan Moberg Att det är Staffan Moberg in the Bible school back home. som var rektor i bibelskolan i Uppsala. But what are we doing here? Vad gör vi här? We're getting some meat. Vi ska få kon kött. We're hungry. Vi är svenjer. We're hungry families. Vi är svenska familjer. And that's me. Att det är Wanted dead or alive. No, just kidding. Okay. livande vill ha livande alla dagar. So this is what our friend Hunter. Jag tror inte att vi någon var i mer. Now it's a little bit later in autumn. Jag tror inte så att ni om häste. This is temperature. This thermometer is on an outdoor toilet. Det är hidamataren nere i någon 8 väse. Yeah. Ja. I don't know. You know, some people they read books and things when they're on the toilet. Som för att läsa böcker och annat av deras väsen. Here you read very short Här books. You läste know, stora böcker. very short. Ordentliga stora Okay. böcker. Okej. So this is normal weather, Det är vanligt väder. and we usually said like this: Och vanliga så att du så. no mosquitoes today. Hallelujah. Ange mujabid där. Halleluja. You always have to find something to rejoice Du in. måste finna okkur som du kunde glädjas om. Then we moved up here, Så flott vi här. and this is where many of the prison camps were Heter nekva och här fängaleonar var. during the Soviet time. Köknen So Sovjettiden. about 1 million people have died up here in these prison Om camps. var 1 miljon folk i det som är fängale. And we moved there to pastor a church Och vi får här till att vara pastorer för en while samkomma. while the pastor came to our Bible school. Medan pastoren kom till bibelskolan i Uppsala. And they say like this:
Det är så in this area. Vi är snösnö. Here 12 months, we have 12 months of winter Vi har 12 månader vetor and the rest are summer. och det resten är sommar. So this is the normal, how it looks like Det är that. det vanliga som det ser ut här på. Yeah. We had the first snow coming in August. Vi fick första kavan i augusti. We had an outdoor evangelistic campaign. Vi hade en 8-årig evangeliska kampanj. Carl Gustav Severin was preaching. Carl Gustaf Severin pratade. He had 4 shirts and a jacket. Han är 4 tröjor och en jacka. And then a jacket. Och så en jacka till. Because he thought it was August, summer. Då är han helt av sommar. Alltså, Yeah, it was in other parts of the world, yes, but not here, you know. Men gör en part men inte här. So this is a good friend of mine, Volodya. Heter en Govin Jamar. He's a local Eskimo. Han är en lokal Eskimo. And to survive with the weather, Och för att överleva i sån vecka I made reindeer boots. så gör det sån ranchjöra stillvar. These are good down to 45-50 minus. Jag ser klara ner helt ner i min saltrush. Mink hat, Och minka down jacket, warm clothes. höjt kläder. Then we moved to Khabarovsk, Så flyttade jag till pastor Kaparovsk another church there. och var pastor för en samkommun. And we lived actually on the very border of China. Och vi bor på vid gränsen till So Kina. we could see into China from our house. Så vi actually. nästan från vårt hus kunde vi söka in And i here is Kina. a Chinese city called Harbin, Här är en kinesisk by som heter Harbin. 8 million people. 8 miljoner folk. And we prayed a lot for this city. Och vi bor och näckfri som bor inom. And what we also did before we moved in here, Det som vi östnen gör det och vi flottar här till. we had a train, gospel train, we went all across this border. Så hade vi ett evangelietåg som för fram i gränsen i alla vägen. And up here, Och här bort Carl Gustav and I and some others, så var Carl Gustav och Ari. we had an opportunity to fly with a helicopter across the river, Så hade vi along the river. så hade vi möjligheten att flyga en helikopter And we prayed for China. långt Anne och vi bor för Kina. So this year we prayed a lot for China. Så här bor vi näck för Kina. And then the fascinating thing happened. Och det som är fascinerande. We started Bible schools in China later on. Vi började och satt en bibelskolor i Kina. And I think it was 2009 or 2010. Och i halvt av 2009 eller 20 We started Bible school right here. så började de bibelskolor på And I believe that is an answer of prayer. och jag tycker att det var ett bönersvär. The year before that, Ari framan undan we had a Bible school here. hade vi en bibelskola här. And interestingly, Det avvärsta är a good friend of mine, en gå in jamar. actually the lady that took care of me when I was newly saved, Faktiskt konan som tog sig ärmar till Eva nyfrälster. she was a missionary here for 7 years. Hon var en trubari här på ett i 20 år. Praying. Bä. And later on we had a Bible school there. Så hade vi en bibelskola här på. And then we had a Bible school here. Så hade vi en bibelskola här uppe. Result of prayer. Urslit av bön. And then we found out Så fann vi det. that many of the students here, Att nekros av närmingen här på. they actually came from here, Det kom från såna röst. where we have been praying Här across the som tajade border, bo bi bort i rum where a gränsen. revival started the same years. Här blir jag i vetching samma år. So it's so fascinating how God connects Så and how det God is doing fascinerande and planning step by step. För så god för skärman och gå sig han planlägger steg för steg. And if I say yes to Jesus today, Om jag säger ja till Jesus i det he is starting to make some moves så börjar han att göra några flytningar that affect where I am in 2, 3, 4, 5, 10 years from now. som vill för att visa kvar är det om 3, 4, 5, 6 It's år extremely fascinating. Det är otroligt fascinerande. And then we moved here to Kazakhstan. Så flyttade vi till Kazakstan And actually last weekend, och faktiskt första vikskiftet I was in Frankfurt så var i Frankfurt and we had a meeting for Russian speaking pastors. så hade vi ett möte för russisktalande pastorer And one pastor from here, och en pastor härifrån. I haven't seen him since 1995. Jag är känd sedan 94. I was preaching in his church. I prätningen hans samkommun. It was very poor back then. Det var sera fadagsligt. We had minus degrees in the church. Och det var minusgrader inne i samkommun. I had my reindeer boots on. Jag har mina röntgöra My gloves stillverk on. av mina handskar. Hallelujah. Halleluja. But the church is doing fine. Men samkomman hon klarar sig väl. So we had a Bible school student from Sweden. He returned here and started a church. Så vi tar en bibelskola som var i Uppsala som kom åter här på inte början av samkomman. And he started a Bible school. Han började en bibelskola. And he was teaching 5 days a week. Han undervisade 5 dagar om veckan. All the subjects. Öll ämnena. It was too much. Det var för näck. So we moved there to help him. Så vi flyttade här till för att hjälpa honom. So we were there for a year and a half. Så vi var här i 8,5 And then we år. started to train also missionaries. Så började vi östna vänja To trobar. go all across Kazakhstan. Att färra över allt Kazakstan. So in 2 years, Så innan 2 år. they planted churches in 90, I think it was 70 or 90 cities. Så jöknis 2 år ni hade plantat samkommer i mitten 40 och 50 bojen. So this is from my balcony. Så heter det från balkongen i jamar. These mountains are 4,000 to 5,000 meters. Det är fjällen om 4-5 000 meter hög.
So it was lovely to be up there. Så det var dåligt att vara uppe här. These are illegal hunters. Heter ololiga We met vojmen. them. So that's a little bit illegal actually. Heter Lucien Chololit. And that's me Och hade det behind the camera. för kamera i sjönde. I don't like winter bathing like Jag that. mer damer inte vet där swimming. And then we moved to Moscow, Så flyttade vi till Moskva 1995, och i 1995 to plant a church vi there. har plantat en samkom här på. So this is how the family looked like back then. Det var så som familjens uttag. And when the Lord spoke to us, Så Herren talade till oss. he said like this: Så säger han, start a church börja en samkom that is a spiritual home for Muscovites. som ett andligt hem för Moskva byggare. Build a training base for believers Bygg ett träningsställe för tryggvande. and build a base for missions. Och ger en basa för mission. So that was the focus. Så det var ett fokus till oss. And I also remember just the same year as we started, Och jag minns samma år som vi började. a foreign preacher, En utländsk prätkar a kom. pastor pointed to me Så en pastor and he prophesied, pojketer och han I profeterade. will give you 10,000. Jag vill göra där 2000. And we didn't have 10,000, Och vi tar inte 2000. but now they have 6,000 Men nu har det and they're 6000. steadily growing. Och det är växa So framhållande. this work is growing and growing Så and att det growing. arbetet växer och växer. Yeah. Ja. So when we after 1 year 18 år. we had a Bible, we had a Bible school with about 500 Vi students. hade en bibelskola i 500 närmingon. And then we decided, okay, let's add 1 extra year. Så att vi lät oss lägga ett eika år att trä. So we had about 150, 160 students in the second year. Så 17 år hade vi alltså till som jingo 17 år hade vi de 100 And we sent them on missions teams. Och vi sände dig av missionsturer. And we have to understand, these people have no experience of missions. Och det måste skilja att det ser falskt ni hade onka runt vid mission. They've been saved for not very long Det time. hade inte vi frälsare långe. So we planted an idea. Men vi plantade och Of hade missions. hostat av mission. Yeah. Ja. They had never heard that it is some for somebody else. Det hade inte hört att det var för någon annan. Amen. They understand, okay, it's for me. Okej, ja, det är för mig. So they started to believe for that. Så det blir jag trycka då. And we sent them out for 2 months. Och vi sände ut i 2 månader. And then when they came back, Då det kom åter we had some wonderful stories. så hade vi äckliga goa server. And some of them said, well, what to do now? Och som sa vad ska jag nu? There are small groups here. Det är många balkar, det är There's många some balkar här. embryos of churches. Det är foster av samkommun. What shall we do about Vad that? ska vi göra? And we said, we can send you back, Jag säger vi kunde sända dig åter. but more permanently. Och mer permanent. So then we sent 20 missionaries. Så sände vi 20 trubar. And we were not even 2 years old. Och vi var en gång 2 år gammal som samkommun. Next year, Och år efter we sent 50 more. så sände vi till 33. And that was when we decided, let us be, we felt challenged by God to become a missions church. Ta vid följde och avbjöd av godet att bli missionssamkommun. So we committed ourselves Så vi övergår to och pray for själva missions, till att be för to mission. train missionaries, Till att träna recruit trubare, them, att samla send dem them, och sända dem. finances them, Och fortsätta ta verksamhet, lead them, loja dem work together with them. och arbeta med dem. And we didn't have any money for it, Vi hade inte några pengar till det. but we felt the Lord's word about it. Men vi kände Herrens år för det. So especially when we sent this 50, Särskilt att vi sände sig helt trusch. that was a step of faith. Det här var ett troarstid. But it was fascinating Men det var fascinerande. to see that within 2 months, Att sådja innan 2 our månader finances grew 60%. så vuxen och And ended up on a new level. 30% och på ett helt annat stig. And this is poor Russia, you know. Och det är det att påtacka Ryssland. Amen. Amen. So now you can see churches in many of those places. Så nu kan du det sådja samkommer i nekvuna hos en stund. So we lived there for 3 years, Vi bor 3 år. and then we moved back to Sweden. Så flott vi att Sverige. And I started to work as a missions director Och since then. jag började arbeta som missionsdirektör så jag I tar. would travel to different places. Och jag röjs till nekv i mistö. This is Afghanistan, Efter Afghanistan. where we have a work. We still, we train Tajiks. Vi tränar folk ur So we Tajikistan. have both Swedish and Tajik missionaries Så vi there. har bäge svenskar och tajikistanskar trovar här. This is Vietnam. Efter Vietnam. This is a fascinating story Efter en fascinerande söva. because when we were in Moscow, Så tar vi var i we Moskva. came in contact with about 5 to 10 Vietnamese people. Då kom vi i samband med en 5-20 folk i Vietnam. And we decided we go to preach to them, once a week. I think it was every week or every second week. Vi började att predika antingen var det kvar vecka eller kvar är kvar vecka. And it was so fascinating Och det var fascinerande. because every time I was there, Tog kvar för är här. I felt I preached to thousands of people. Så upplevde det som ett tåsa till tusentals av folk.
But it was only 5-7 people. Men det var bara 5-6 folk. But I felt I preached to thousands. Men det kändes som att prätka till tusenvis. So I understood there's something here. Så I skilte att det också just nu. Amen. Amen. You know, the small can be great Det lilla kan vara störst if God is in it. om God är ute. Amen. Amen. And God was in that. Och God var ute. So we started to preach to them in 95. Så vi började prätka till där I 1995. And then they started to send their people to Bible school, our Bible school there. Och vi började sända folk till våra bibelskola. The group grew. Och bölken väx. And we took in the pastor on the pastor's team. Och vi tog in pastoren och I pastorala They teamet. went through the Bible school. The pastors, they went through the pastor's course. De förjökna bibelskola och pastoren förjökna pastoralskojer. And then I moved to Sweden. Så flott till Sverige. In 2003, I get a mail from Hanoi. Och I 2003 så fick jag en teldepost från Hanoi. Pastor Christian, Pastor we're Christian. back in Hanoi. Vi är åter I Hanoi. And we're 100 people. Och vi är 100 folk We nu. don't know what to Vi do. vet inte vad ska göra. Please come. Gå och kom. Okay, I'll come. Okej, jag kommer. But I couldn't come right away. Men det kunde inte komma på en väg. And some months, I think maybe 2 months later, Och 2 månader sedan. Pastor Christian, Pastor Christian. now we're 200. Nu är det 200. What shall we do? Vad skulle vi göra? And I decided I better go there. Jag säger, okej, jag må hellre färra nu. So I went there. Jag får. I saw them. Jag sa det. Everything was quite secret. Allt var nog så lögnligt. I had to cover our face so we don't show up that we are foreigners. Vi måste fjälla anletes och det And, visste vi and we went to their flat och vi förde Uibona till dem and meet with the leadership. och möttes vid losslarna. So I think we had maybe 25-30 people. Vi hade omlagt 5-30 folk. And we were praying together. I Vi was bad preaching to samman och vi them. prätkade. And then God gave a prophecy. Och så gav God ett profetstår. And a prophecy about how they will be established in Hanoi. Om hur det skulle etablera sig I Hanoi. How will they be established all across Och Vietnam hur det skulle etablera sig I allt Vietnam. and into the neighboring countries. Och I grannländerna. And over the years this has been growing and growing and growing. Och jag Arne så det växer och växer och växer. We have had about, between 1,000 and 1,500 Vietnamese in the Bible school in Vietnam. Vi har haft mellan 1000 och 1500 närmingar av bibelskolan I Vietnam. They're working in 45 provinces. De arbetar I 45 imiskon provinser. And when I was there now this spring, Ta I var I var. we had a time of prayer. Då hade vi bönar tog. And the Holy Spirit came so in such a powerful way, Helig anden kom så kraftiga. touching people. Han bara närmare människor. And the pastor, he said to me, Pastorn säger mig. the Lord has spoken to me, Herren talar till mig. not only about every province, Inte bara på varje provins. but about every ethnic folk group. Men om kvann etniska bulk I Vietnam. So I'm very excited about Så det Vietnam. ser spänter på Vietnam. And then afterwards, they showed me this new building they have built. Och aftan så visste man nya byggningen som de har It's byggt. 4-story building. Det är 4 hattar byggningar. It's huge. Ser stort. It's a training center Det är ett träningscenter. where we have Bible school and pastoral training. Här som det har bibelskola och pastorala vänjning. This is an underground church, Efter en som man ser They're undergrund not samkomma. registered. Det är inte officiellt but registrerade. they still do it. Men det gör det lugga. And the government just is okay with it. Och regeringen säger till lei. And now this spring, Och nu kommande var this last spring, som var the pastor was organizing meetings for Franklin Graham. så organiserar pastorer möte vid Franklin Graham. 45,000 people 45,000 folk in Hanoi. I Hanoi. So God is really doing some big things there. Så god gör stor ting här på. It's very amazing. Öliga This is fantastiskt. Xi'an. I told you about that before. Det är Xi'an. This is Azerbaijan. Heter Azerbaijan. I heard that Fair Islands is playing Azerbaijan in soccer on Sunday. Jag hörde jag förr ska spela mot Azerbaijan I fotboll lördag. Ja. Yeah. I will tell the church to pray for the right team, okay? Jag ber samkomna be för det rätta teamen, okej? I was in contact with their pastor today, Jag actually. var faktiskt I samband med pastoren så att de idé. It's also a tremendous story, really. Det är en fantastisk så. Carl Gustaf Severin and I, we were there together. Carl Gustaf Severin och jag var där samman. 1994. 1994. I might tell you some other day. Jag kan ska säga om But en annan dag. God has done so many miracles here. Men God gör såna under här på. I can tell you one thing. Okej, jag kan säga ett ting. You like that. Två första dagar. So the Lord gave us an opportunity to have a evangelistic meeting.
Herren gav oss en möjlighet att ha en evangelisk kampanj. This is not a Christian, this is a Muslim country. Det är inte kristet land, det är muslimskt land. In war with Armenia, Och i krig vid Armenien, which is a Christian country. som är ett kristet land. So when we came, we wondered, how will they receive us? Så tar vi kom så huxar vi, hur kommer de att attacka mot oss? Maybe they will kill us. Kanske det Maybe vill they will get drepa angry oss. at Det us. blir ganska över. And I can tell you some other night about what happened also. Och jag kan fortälja också annan kväll vad annat som hände i Östern. But we had some 4 nights, amazing nights. Men vi hade 4 fantastisk kväll. People, we had one lady, she was healed out of a wheelchair. Vi hade en kvinna, hon blev grött ur en rullstol. Deaf ears opened up. Dave öra öppnades And upp. I have seldom met so spiritually hungry Och people. jag har själv mött så andlig en hungrig folk. After one meeting, a guy came up to me. Att när jag mötte så kom en med till mig. I'm a Muslim, Jag muslimer. and I love Jesus. Och jag älskar Jesus. Fascinating situation, isn't it? Fascinerande, jag älskar. He didn't know he loved Jesus before this meeting, but now he loved Jesus. You know? Han visste inte att han älskar Jesus och armböte, men att han så visste han det. So we had these meetings, Så vi hade ett and möte. after one of the services, Och att när jag mötte nu, one of our team members from Ukraine, en av våra Toymans Limon ur she was Ukraina, passing out small booklets så gav hon små böcker ut. for the newly saved. You know? Fyra tejsmör och nutje trunne. But we gave them to everybody. Men vi gav det till alla. And she was so happy, Och hon var så glad. so she was praising the Lord, you know. Hon bara prisade Herren. And she was speaking in tongues. Och hon talade i tungon. And one Azerbaijani man, Och en med Azerbaijan, han kom. what did you say? Hon sa, vad säger du? Oh, you know, I'm just happy. Hallelujah. God bless you. You know. Ja, jag är bara glad och god sigde, halleluja. But what did you say? Men vad var det du säger? You know, do you speak Azerbaijani? Han säger, tosar du Azerbaijan? You don't look Azerbaijani. Du sa inte just mig från No, Azerbaijan. I'm from Ukraine. Nej, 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 I jag don't är från speak Ukraina. Azerbaijani. Jag tosar inte Azerbaijan. Yeah, but you speak Azerbaijani. Men du tosar Azerbaijan. No, I don't. Nej, det gör Yes, you did. Ja, du görst. Did I? Gör det. So what did I say? Så vad säger? Well, you said that God loves Azerbaijan. Men du säger, Gud älskar Azerbaijan. And that was actually the name of the whole campaign we Och had. det var faktiskt namnet av kampanjen som vi hade. And then you said, Och så säger han, God will raise up a big church in this city. God för att rösa upp en större samkomst som And there will bor. be mighty signs and wonders. Och det kommer att vara mäktig under och tecken. That's pretty wonderful, huh? Det är fantastiskt. A Ukrainian girl Och det är jäntan från speaking in Ukraina. tongues, Tosar tungon. and an Azerbaijani man, Och en med Azerbaijan. definitely Muslim background, Och helt säkert muslimska bakgrund. maybe still Muslim, Kanske stadväck is muslimer. interpreting. Han utlägger det. And this is what we have seen in their place. Och hette det som vi där säger. 1 year later, 8 år sötne. you know, we sent missionaries there immediately, Vi sände på en väg trubar här på. but then next year, Men år we efter had I was there also. så jag var rösten här Had stan. this great time of baptizing 300 people Så hade vi den fantastiska dag här vi döpt och 300 folk. in the Caspian Sea. Och i Kaspiska havet. It's an absolute missions miracle. Det är ett missionsunder. And the church is doing really well. Och samkomman hon tar sände väl till. Jesus said like this, Jesus säger så. if you want to be great, Om du får större. be a servant. Vi är en tjänare. You recognize that? Känner det dator. Yeah. Ja. There is another way also. Det är rösten annan väg. Go to the pygmies, you will be great as well, you know. Färd till pygmeaner så blir det öster större. So this is among pygmies Det är pygmeaner in Africa. och i Afrika. Yeah. And this is in a camp with Syrian refugees. Det är en flytta leva vid syriskon And flytta this is what we're doing right now. Och det är det som vi gör på nu. Actually, in a week and a half from now, Om en halva vecka I'm going to this place. så färd till detta steg It's our Bible school in Iraq. till våra bibelskola i Irak. And it's so amazing. Det är så fantastiskt. These people Dessa folkne are newly saved. är försan frälst. They have no knowledge in the Bible. Det är ånga vidan om Bibeln. Actually, they got the Old Testament Gamla testamentet. 1 year ago in their own Det language. finns gamla testamentet för en år sedan. The New Testament, Nya testamentet. they have had about 10 years. Har de haft om löj 20 år. Yeah. So when you preach there, Tar du praktikar här and then you tell the interpreter, så säger vi tolken. let's go to Luke chapter 17. Låt oss komma från Lukas kapitel 16. And he goes to the table of contents. Och så får han ett linjalsiv lite. Okay, Okej, Luke, Lukas page Soja 30. 130. No Bible knowledge at all. Ungen bibelkunskap. And here we started a Bible school. Här har vi börjat bibelskola. And last year, Och sista år. this is a new year now, so the level is a little bit better now. Efter ett nytt år så står jag lite sin hackre nu. But last year it was so amazing Men sista år så var det så to start on otroligt. absolute scratch Vi börjar helt från botten av. and see how these people start to grow in faith. Och så jag går sig först när vuxna i trunne.
It's also fascinating to see what kind of students we have. Det är fascinerande så jag kan förslä och nämligen vi har. I spoke with one of them. Det tar sig en av dem. He said, I got saved just before the Bible school. Han säger jag blev frälst på en bibelskolan började. I have an Islamist background. Jag har en islamistisk bakgrund. I was radical Islamist. Jag var en radikal islamist. I want to kill Christians. Jag ville dräpa kristen. But now I'm saved. Men nu är jag frälst. And I said, wow, that's fantastic. Wow, det är fantastiskt. That's wonderful. Det är God bless you. fantastiskt. God signe det. So what does your family say? Så vad säger familjen till dig? And he said, oh, I can't tell them. Nej, jag kan inte fortälla My det. father is a mullah. Pappa min är en mulla. If I tell them, they will kill me. Om jag säger det så dräpa det mig. Yeah. So this is the environment Så heter omkvarv. where Jesus is coming in right Här now. som Jesus kommer på. It's so amazing Det är så because fantastiskt. the Bible says Så Bibeln säger the people that sit in darkness, Folken som they sitter will i see a mörkret, great de light. ska söka störst ljus. And this is what we're experiencing Och det right är det som now. vi upplever på. We a few years ago, För några få år sedan the Lord spoke to us. så talar jag Herren till I will oss. give you a new wave of Jag missions. vill göra det någon nutja alto av mission. And we were thinking, okay, so where are we going? Jag också okej, kvar färra vi. But actually, the wave came to us. Men den här altan hon kom till oss. Refugees flooded Europe. Flytta folk till strömma och Europa. And it's a huge political controversy in Europe today, Och det these refugees. ser politiskt är det ser kontroversiellt ut där. In Sweden, we have a crisis in the politics right now because of it. Och svårt är det kreppa i politiska landslanden av häson. But we decided, Men vi gör det av. you know, it's not a political statement, Det är ju något politiskt. but the refugees Flytta folk that have come to Uppsala, som kom till Uppsala. we want to stretch out the hand. Vi vill sträcka händerna ut till dig. We don't want to stand like this. Vi vill inte stanna sålöst när. Go home. Fär hem. Because Jesus died like Så this, Jesus står i sålöst with när. open arms. Vi öppnar And armen. we decided, let's do the same. Och vi gör det. Låt oss göra det So we samma. put up a huge sign on Så our vi gör det church. störst källt utanför samkomna. Refugees welcome. Flytta folk välkommen. And then we rented a big container, Och så lägger vi då en stor container. filled it with stuff, Fyllt det där vi ödla möjliga. and sent it to our sister church in Greece. Och så sänder vi det till syster samkomna tjocken i So at the same Grekland. time as we sent help to the revival to the refugees that just came Samtidigt som vi sänder hjälp till flytta folk som akkurat var kommen into Greece, in i Grekland. we also decided, Så gör vi det också let's ja. receive the people that come to Sweden, to Uppsala. Östen tackar mötet tar som kommer We till started- Uppsala. We started to visit the refugee centers. Vi ber att för ut till det imsko flytta folk och lövnar. Hålla på folkne. We started language cafes. Vi ber att mål kaféer. We started to have feasts. Vi ber att ha fester. It went the Iranian New Year. Vi firar ut iranska Invited nutjare. lots of them. Bjöd en rikva av dem. Music, food, dancing. Musik, mator, danser. And then after a while, Och att någon some of they start to get saved. så blir som när de blir frälst. And the fact is, when we now have baptism in our church, Och till en sannare nu tar vi det här var dop i samkomne. the majority have Muslim background. Morlodne muslimska bakgrund. They're from Afghanistan. Det är från Afghanistan. I remember, you know, all these years I've been working with missions. Jag minns ödels åren jag arbetat vid mission. You always read, Så läste du alltid. Afghanistan is one of the least rich countries in the world. Afghanistan är en av de som är minst nått London i hemmen. But now, Men nu, the majority group of people that get saved are Afghans. morloden som blir frälst i tjocken är afghaner. It's amazing. Det är fantastiskt. And it's not only because we're reaching out, Det är inte bara till att vi räcker ut. but Jesus is reaching out. Jesus räcker ut. They see visions. Det är så jag They see känner. dreams. Det är så jag drömmar. One man, 1 hour north of our church, of our city. En maur, en tumma norran för åkra boj. 3 nights in a row, Trutja nätter he uträtt. saw the same dream. Så sa han samma He saw a dröm. huge church. Han sa en stora Thousands samkomma. of people raising their hands. Tusentals av folk som lite upp händerna. And he started to ask people in his city where he lived, Och han började att spela folken i bojen här som han bor. is there any place where lots of people stand like this? Är det några städer här som man lyckas folk standa så löst när? No. Nej. They thought, okay, it must be Stockholm, the capital. Okej, så måste det vara Stockholm, huvudstaden. So he went there, Så han får här. and he got off the train, Han får ut tåget nu. and somebody stood there in the railway station Onkel står där tågstationen. and just told him, you're gone too far. Och sa nej, du är fan för längt. So he went back to Uppsala, Nej, du måste vara till Uppsala. and he started to ask people, Så börjar han spela folk. is there any place here in Uppsala Är det några städer här i where Uppsala? people stand like Här som this folk standa så and they löst sing, och synja. oh yeah. Oj, ja. Let's live it Ja, till livets år. Okay. So he came into the last meeting, the Saturday night meeting of our conference, Och han kom in till lejarkvällsmöte i åkra konferens i sommar. and he saw the same sanctuary Och ta sa han det samma höle. and thousands of people, Tusentals av folk. and he received Christ right Och there. han tog med Jesus här i stan.
Amen. We have many stories Vi like har this. nekva sør som We heter. have one guy, his name is Ali. Vi har en person, han He's heter an Ali. evangelist. Han er en evangelist. He witnessed to Han everybody. vittnar för öllon. He brings them to the church. Han tek det vid samkomna. And one day he got arrested Och en dag så blev han by the arresterad. police. He did not have his paper in ready. Han är inte papuren på uppjasa, han är inte papuren i ordan. So they sent him to this place where they can expel him from the country from. Så de sände han till det stället här som de kunde sända han av landet. And he said, oh God, no. Han säger, God nej. Please, this is not right. Gå You know. inte, det är I need to rätt. be here. Jag må vara här. No, I can't go back home Nej, now. jag kan inte för att hem nu. He didn't understand anything. Han skilte inte vad som Jack And Fish. then he enters into this refugee center. Och så kommer man in till detta så flyttar folk och levna. And one man says, Och jag med och säger, I have seen you jag har sett det. 3 nights Trutja nätter in a dream. i en dröm. And then he tells a story. Och så fortalte han He has så tried to commit suicide att han är runt och gör självmord. because he's sent back home. Tror jag att han ska sändas åter. And now he sees somebody he has seen in the dream. Och nu ser han en person som han ser i en dröm. So Ali says, Så alla säger, okay, then I understand. så skiljer jag. The reason you saw me in a dream Orsaken till att du sås med en dröm is because I have a message for you det jag har ju en bådskap till about dig Jesus. om Jesus. And he led this man to the Lord. Och han lade den mannen till And Jesus. the next day, Nästa dag Ali is let go again. så slapp Ali läser åter. And this is a wonderful example Och heter det fantastiskt about döme. cooperation between Holy Spirit and the Swedish police. You Om know? hur hela anden samarbete med svenska politi. Yeah. We have so many stories like Det har this. såna sör som heter. Because God seeks the Muslims through dreams and visions. Så god söker muslimerna genom drömmar sjön. And right now we're doing this. Och bara nu så gör vi detta. And this is so exciting. Det är så spännande. We are also running a safe house for former sex slaves. Vi har också ett hus för kvinnor som är då förvärande sexslavar. Who were kidnapped as 14 years old. Som var då kidnappade som 14 år gamla. Sold on the market. Som är sålda lyckas med marknaden. Sex slaves under ISIS soldiers. Sexslavar under IS soldater. And now when the ISIS is gone, Nu tar IS borster. these girls are not welcome back home to their families. Så är så här gentarna inte välkomna Very till sina difficult familjer. Ser att tro på stöva. And especially if they have babies. Särskilt om de har barn. Their families will kill the babies. Så vill jag familjerna drepa barnen i dem. So we take them to this safe Så vi house tackar det till detta huset, trycktarhuset. where they can have the babies Här som de kan ha and barnen. they can also be restored Och as a här som- human being Och här som de kan bli upprättade åter som människor. and they find safety. Och de finner trygglagar. And it's so wonderful to see what the Lord is doing in these young girls' lives. Och det är fantastiskt så tycker att Herren ger oss och löven just unga gentarna. So we see that God is opening up a new part of the world actually now for the Så gospel. vi söker verkligen och se Herren öppnar en part av hemmen för evangeliet. Jesus is so anxious to meet these people, Jesus han långt så att möta som människa. but he also has a big heart for them, Han är rösten att göra For their störst hjärta situation. för tajmon och tara stöven. and he wants us to have a big heart for them as well. Han vill ösna vid ha störst hjärta för tajmon. Amen. Amen. So this is what we feel as a church back home, Så heter det som vi upplever som is that we samkomma have a responsibility att vi har en arbete to reach out to the immigrants, att vi röker ut till immigranterna and we have a Bible school right och now, vi har en bibelskola på nu. but over 100 students. I think it's about 130 registered. Loj 132 registrerade. This is not the regular Bible school, Det är inte den vanliga bibelskolan, but this is in the evening men det är kvällarna for Muslim background believers, för tryggvande som har muslimska bakgrund. and we're training them. Och vi vänjer dig. And we also now started a leadership training for them, Och vi har ösnen nu börjar en löslovänjning för because dig. we want to raise up them as leaders. Så vill jag ösnen vara vidla rösa dig upp som lojare. We send them on teams to different other parts of the city of Sweden, Vi sänder dig imskon tajmon till imskar ära parter av so Sverige. they can share the gospel with the immigrants there Så de kan dela evangeliet vid immigranterna här. and help the churches, Och hjälpa samkomna. because many churches, they don't know, what shall we do? Till nekva samkomna, det vet inte vad ska vi Okay, göra. we come and show you. Ja, okej, vi ska komma och visa dig. And then they come 10-15 people, Och så kommer 15 först. and then they make a big party, Och det gör en större fest. Iranian Afghan party, Ja, en iranskan, afghanskan invite fest. people, Bjöa människor. and they think 100 people is coming, Och det är också 100 folk and komma. 250 Och comes, så kommer 230 steg. because these immigrants are not used to being invited anywhere. Tog att det är immigranterna tar sig väl med att bli bottnar vid näkastan. And now when the church opens the doors, they, Och nu tar samkomman öppnar horan här. Okej. so it's so open, Så det ser upp. and it's wonderful to see Det är fantastiskt så what is happening right för now. att händer just nu.
Amen. Amen. And I really believe, you know, now the time is actually quite much. I was Nu är- supposed to preach also Klockan tonight. nek långt och jag ätlar jag pratar i kväll ösne. That will be a little bit too long then. Men det är det som But we lunch. have a whole weekend. Men vi har alla weekenden. Vi But har allt what I fixt. was going to share about, Men det som jag ätlar jag döjl om i kväll. are we ready when Jesus calls? Är vi klar till Jesus And I kallar? think that is a very important question to think of. Jag tycker att det är verkligen tojande And pray about. att huxa om och bia iver. Not just wait until it happens, Inte bara boja till det händer. but really evaluate our lives. Men välja eftermäta och What is my life really about? För att är mot liv välja om. Why am I here? Fui är ju här. I had to ask myself that question. Jag måste börja med hans spårningen. I showed you the big house I lived in. Visste kom det stora huset som jag bor i. My father, he came into my room Pappa min han kom in i kameran till mig. and he saw the Bible school application Och han forms. sa omsöknad till bibelskolan. And I have been Christian already for 5 years already then. Och ta hej långt över kristen i 5 år. And then he saw these. Och så sa han detta. What? Kvärt. This is more serious than I understood. Det är mer allvarligt än skilt. Yeah, it is serious. Ja, det är allvarligt. Because he had hoped my faith would just Så disappear, you know. han är bara hoppas att min trick bara Because he only had one son. Då han hej bara en son. And he had plans for me. Och han är atlande med mig. And he said like this. Och han säger så snart. Okay, Okej. if you do this Om du just detta and you do this Jesus thing, och du just det till Jesus. you can just forget this Så kan manner here. gott glömma ända ner herragärn här på. You will still be part of the family, Du är stadig en part av familjen, but forget about this. men glömma ett där. So now you take some real good time Så nu tar du ordentligt goda tog. and think about your future Huxar om dina framtid. and make the right decision. Tack rätt avgör. And the right decision is, Och den rätta avgörn är he even knew that, you know. han visste det långt. So he said, the Say. right and make a decision Tack en avgör to get an education att få en utbildning that prepares you to be the next owner of this place. som förrögade lära nästa ojarna av hästen stam. And then he left the room. Och så från ur kameran. And I was sitting there, you know. Och jag säger det här. But God, Ja men god. I don't want to skip Bible school. Jag vill inte droppa bibelskolan. I want to know you. Jag vill känna till. I want to know your word. Jag vill känna till ett år. And I thought, I'm going to the Bible school anyway. Jag är färdig bibelskolan alluga. And when I said that, Då jag säger God's peace came over så me, kom Guds fri i mig. filled my heart. Han fyllde mitt hjärta. And that is wonderful. Och det är fantastiskt. Because then you know Du tar vars du that you've made the right att du decision. tycker en rätt avgör. And I would say, let me say this. Låt mig säga det också. It's better to have peace inside Det är bättre att vara fri innan och i than outside. än åttarna. If you have everything is perfect on the outside, Allt är perfekt utanför. but your inside is not, Men innan det är bara that's usually not a good sign. till inte gott text. But you know, it's better to have, you know, if you're sailing, Om du cyklar it's better, you know about sailing much du more vet than I att do. om cykling men mer än vad är void. But it's better to have Jesus in a storm Det är bättre att ha Jesus i stormen than not have Jesus when it's calm. än att inte ha Jesus ta det still. Or as a missionary told me in Alla Afghanistan, som har mission i Afghanistan säger vi med. he said like this, Han säger så. security Strikt is not absence of danger, är inte till att but it's the presence of Almighty God. att farliga är frånvarande men till är okej, once again. Security Strikt is not the absence of danger, är inte frånvara av vanda but it is the presence of Almighty God. men det är närvaron av Gud allmäktiga. And when God's peace filled my heart there in my bed, Ta Guds fri fyllde mot hjärta i I knew I made the sången. right Så decision. visste jag att det gjorde tog det rätt avgörande. But I was the only one that knew it was the right decision. Men jag var den enaste som visste att det var den rätta My avgörande. family couldn't understand it. Min familj skilte det inte. Many of my friends couldn't Några understand av it. mina vänner skilte det inte. So I lost a lot of friends right there. Så jag miste några vänner på en väg. And for years I also lost my family. Och i flera år så miste jag också mina It familj. was really difficult in one way. Det var så trubbelt på en måte. But in that time, that was not easy. Men till att tog att det inte var God lätt. did the work Så gör det Gud ett verk that prepared me for my future. som fyröga med mina And framtid. something that was happening in my life Och något hände i min liv. was really that I was making up the account with my life. Att jag välja gör det upp vid mitt liv. What is my life really about? För att är mitt liv välja om. Vad handlar det om? You know, some people ask me, how could you make that decision? Som folk spår mig, hur kunde du täcka sig avgörna? 35 rooms, 35 kömmer, thousands of hectares of forest and lakes. And stuff. tusendvis av hektar av skoe och vatten. How can you do that? Hur kunde du göra det?
Well, actually to me it was not a very big deal Så för mig så var det inte något att passa. because I saw that the ones that owned it, Tog ta skilt att han som my own åt det. family, Min egna familj. they were not happy. De var inte glada. They did not have peace. De hade inte fri. Amen. Amen. And later on, Och sådär. when things got a little bit better, Ta ett tingene blev bättre. I was invited to the dinners, the big dinners in the house. Så blev jag till stora dörrar nere i huset. I had interesting talks with some people. Så har jag några avhörd samtal vid några folk. I was living very simple life. Jag levde ett enkelt liv. Everybody knew it. Alla visste det. And we sit there in those big Och rooms. vi sitter i sån stor och höll nu. All my relatives back to the 1600s are hanging on the walls looking down at us. Att familjen när kommer från Seijan-talen hänger runt om och hukte ner rak och med ett auto. And people asked me, Och folk spurgade mig. tell me, Se mig. it must be fantastic to have a faith like you. Det må vara fantastiskt att tryck som du har. That's quite amazing. Det är faktiskt That even fantastiskt. there people will recognize that. Schalt här på en så låter folk mest det. But this is what is really important in my life. Men till detta som jag ser att tutningar med min liv. I want to live Jag vill leva so I can be happy the last day of my life. så jag kan vara glad över det sista delen av min liv. I was in a graveyard Jag var i en kyrkogård in northern Norway many years ago. och i norra för några år In sedan. Lofoten. I Lofoten. And it's very similar to Faroe Och Islands. det har lukt nek förjon. And nature is almost exactly the same. Naturen nästan akkurat lika. Small fishing villages. Små fiskabygder för And ställen. you see on the graves, on the tombstones, Och då särskilt av gravstenen. you see you can see the father and the son, they died the same day. Kan så jag papen och son dör ju samma dag. They are fishermen dying in the sea. Till fiskemen som dör i havn. But many of them were believers. Men nekra de var tryggvande. And they said, sleep sweet with Jesus and things like this. Och det stod så att det är så gott vid Jesus och liknande. This was back in 1994. Heter att det nu full of And I stood looking at these tombstones. Och jag hukte efter som gravstenen. And I thought here you have fishermen Och jag hukte här är det fiskemen. and richer people in the same graveyard. Och rykar folk i samma kyrkogård. But here, Men här makes no difference what you have on your bank account. är inte månader att du har ett bankkonto. Here makes a difference what you have in your heart. Det är det att du har ett hjärta som jag alla Amen. Amen. And this is what I think is very important when we think about our life, our rest of our lives. Och det är det som jag hade sett tutningar med att hugga om akkurat liv och resten av akkurat liv. What did I live for? För att levde jag för. Let me share one little thought here. Låt mig dela en liten tanke här. There is a word in Swedish. Det är ett ord av svenskan. I don't know if this works out in English now. We tried it before here. Jag vet inte om det är gränsen, men vi prövar. Ja. In Sweden, people like to go sailing in the summer. I Sverige så damer folk väl för att cykla om sommaren. And it's not like here in Faroe Islands that everybody are almost professional boatsmen people. Det är inte som i förrjun här är som nästan alla är professional som har båt. But people, I like sailing. Men är de väl att cykla? Carl Gustav and I, we go sailing sometimes. Carl Gustav och jag vet cykla långt när samman. But it's just amateurish and it's very nice. Men det är amatörstig och det är hyggligt. And it's lovely winds and so forth. Dåliga vindar och allt det där But förskälliga. there's some people, Men det är som folk. they rent boats Det loja båtar and they stay in the harbor. och det vera lukka som i kajösten alla tøyna. We call them Vi bryggseglare. kallar det bridge cyklar. I don't think you have them in Faroe Jag har Islands. inte hava det i förrjun. It's crazy. Det är ordet tappligt. They pay maybe 20,000 crowns. Det kan ska betala 20,000 kronor. They rent a boat for a week Lojan båt en vecka. in one beautiful harbor somewhere. En flottar kajöt i And Ångstan. they sit and eat ice cream Det sitter ett is and look at all the boats. och hittar ett allom båten. But they never go sailing. Men det är för alls inte att cykla. Wow. Wow. That's strange, isn't it? Det är löja. Yeah. But I know something. Men jag vet näka. In some churches it's the same thing. Och som samkommun så är det på samma måte. In the churches there are some bryggseglare. Och i som samkommun är det näka bridge cyklar. They like to be in the harbor. Det är dan väl att vara i havn, See what's happening. Så jag kan röra sig, vad They're a little händer? bit nervous to actually let loose Men det är inte benchen för att lyckas med att släppa temmen and go out och sailing. färra ut och cykla. But the fact is, Men faktum the är boat is not created for the harbor. båten är inte gjord till att ligga vid kaj. My little daughter, Min lilla dotter, she told me a quote. hon säger ett citat för She mig. said like Hon this: säger så. a boat is secure at shore, Och en båtor är trycker vi but that's not what it's made for. once again. A boat is always secure at shore, Och en båtor är alltid trycker vi kajerna.
But that's not what it's made for. Men det är inte det som man gör det till. Amen. And I really believe that God wants to challenge us. Och jag tycker att Gud vill bjuda oss av. That when he says, Ta han säger det. come. Kom. But he said, no, I want to sit here Jag säger nej, jag in vill the sitta harbor. här och i kajötsen. But you're only one rope Men du är bara en team from your life adventure. från att du nu lust äventyr. We were talking before the service here. Vi tog så av möte. Bigby, he remembered one of my lessons in the Bible school. Mittest öjna och undervisning någon av bibelskolan Actually, just a few minutes, that's all he som remembers. bara några få minuter. Det är allt som han minns. Hebrews 11:8. Hebreerbrev 1:8. It says, by faith, Det säger vid skick Abraham left för Abraham for a nation he did not know where it för ett was. land som han inte visste vad det var. Yeah. Where we have our safe house in Iraq. Här som vi har åkara hus för kvinnor i Irak. And it's not only ours, we're doing it in cooperation with Det är others. inte bara åkara men det är samstarv vi I will be there, in 10 days from now. tog det så väl jag på inte. But I love to sit there on the hill. Men när man väl sitter här och Because backan in the distance, och Lukas som det You hycker see längt Tigris. bort här sagt du Tigris. the river Tigris. Onna Tigris. 4,000 years ago, 4000 år sedan Abraham was walking up så there. Jack och Abraham här på inte. Amen. Amen. He knew what he'd left, Han visste kvart han för fra. but he did not know where he was going. Men han visste inte kvart han för. And I'm sitting there on that hill. Och jag satt här And I och som thought, wow, backan that's hedgen amazing. och jag också hette är But he was fantastiskt. walking Men han Jack very committed ser det övergiven. because he knew God had something for Så him. han visste god hejna And kaffe. that's a very exciting way to live. Och det är en ser spännande mat att leva på. I want to continue to live like that. Jag vill hålla av fram vid att leva så där. Amen. Amen. And final thought here before we Och close. till ändans. On the same hill, Och här som samma hedge you almost see Mosul, så sagt de nästan Mosul. which is the Bible's Nineveh. Så och det är Nineve av You remember Nineveh? Minnas det Nineve. Jonah was called to go to Nineveh. Jonas var kallad till färd till Nineve. God says, go to Nineveh God säger färd till Nineve and warn them. och avvara dig. And he didn't say amen, Han hallelujah. säger inte amen, halleluja. He said, no way, Han- amen, han säger- no way I'm going. You know. Han säger nej, aldrig, ni färd inte. He went the other way. Han färd hin vägen. And what is very interesting Och det is, som ser avhörst, because do you know what Nineveh means? du vet att Nineve märker. It comes from an old word called Ninua, Det kommer från gamla som är Ninua, which means place for fish. som märker fiskestä. It's almost like Faroe Det är Islands. nästan som färger. But it's not, I'm just kidding. But Nej, it's, tvärt. why was it called a place for fish? Får kalla det ett fiskestä. Because they had a huge temple Tog jag var ett störst tempel for the fish god, för fiska god Dagon. dagon. That was Nineveh. Det var Nineve. But he didn't want to warn them. Men han ville inte avvara dig. They were the enemies of Israel. Det var fiender Israels. He didn't want anything to do with them. Han ville inte ha näka vid det att göra. He takes the boat, Han tar båten and you don't know what's happening. och du var vad händer. The storm comes, Stormen kommer and he's in the bottom of the boat sleeping. och han är i botten och kölen och svävar. And he's not sleeping like Jesus Han svävar inte med Jesus in faith. och i tryck. I think he's depressed. Jag hade han var deprimerad. He's in this, deprimerad, that's a Swedish word, I think. Ja. He's in disobedience. Han är olojen. Yeah. And the people of the boat, they are sacrificing to the different Och gods. folk i båten och de offrar till de imiska gudarna. And they don't answer him. Och tar svära So they inte. tell Jonah, Då säger it's Jonas. probably your God Det är säkert tunn god that caused this storm. som är orsöken till hända This is stormen. no ordinary storm. Det är inte som några vanliga stormar. And then he says, yeah, you're right. Och så säger ja, det passar. God told me to go to God Nineveh. bär mig om att färda till Nineve. I disobeyed. Jag var olojen. Throw me overboard. Kasta mig för bord. It is better I die than everybody Det är dies. bättre att jag dodgar än att alla dodgar. And then they throw him Och overboard. läkaren And the wind stops. Och vinden stäcker. What happens? Vad händer? They have revival on board. Det här vet inte ombord. That's also an interesting mission strategy. Det är rösten av att vara missionsstrategi. Yeah, the missionary jumps overboard and everybody gets Att saved. missionären hoppar för bord och allt blir frälst. But the interesting thing is, Men det över he det. gets into the water Han för i vattnet. and somebody comes and swallows him. Och onkel kommer och svöljer han. A big fish. Större fiskar. Jonah is running away from the fish. Jonas rann undan And the fisken. fish catches up with him. Och fisken fänger han. Yeah. This is what we see in Europe today. Det är det som så gör Europa idag. God has called us to go to the Middle East for centuries. God över kattlokna för att mester och i ålder. And we never went. Och vi får omgång till. Now the Middle East comes to us Nu instead. kommer mester till åkna steg. The fish is coming. Fisken kommer.
But now we want to take the chance. Men nu må vi taka möjligheten. Jonah got the second chance. Jonas hei en And he sötna went back to möjlighet. Nineveh. Och han för att till Nineve. And he preached to them. Och han prätkar för dem. Amen. Amen. I really believe God wants us to catch his heart. Ett styck vi väljer god vid att vi skulle fänga hans hjärta. That we get connected with his passion Att vi får samband, att vi For blir people. connectade vid hans passion för and for människor. nations. För tjån. Yeah. I'm so happy Jag är så glad. I came to a place Jag kom till sted. where there was a missions vision. Här som det var en vision för en mission. So it was easy for me Så det var lätt för mig to recognize that calling. att känna att det är kattlig attor. And I really believe that this is what God wants to make happen in our churches. Och ett tryck vid det som god vi ska hända Raise i våra the samkommer. awareness. Att lyfta fram till vidarna. Jesus said many times, Jesus säger ofta, lift your eyes. lite i egna. Yeah. Lift your eyes. Lite i egna. What happens when we lift our eyes? Vad händer då vi Yeah, we stop looking at ourselves. Ja, vi håller på att hitta trången själva. We stop looking at our weaknesses. Vi stäcker vi att hitta trången And våglögon. we start to see something else. Och vi börjar så gjort annat. We see the Vi harvest. söker skoren. We see the Vi opportunities. söker möjligheten. Amen. Amen. And when we have our eyes lifted, Tar vi det här våra ej lite upp. we will also hear the distinct words when God speaks. Så höra vi oss den tydliga orden som god talar. Come over to Macedonia and help Kom us. till Makedonia och hjälp oss. Or as we heard in our church, Eller som du har i åkra samkomma. go into Soviet Union, Fär in till Sovjetsamvälde. go to India, Fär till Indien. go into the Middle East. Fär in till Miester. And when we say yes to that, Och tar vi säga ja till we det. get caught up in an adventure with God. Så bör vi välja en fänga ju en äventyr vid god. Amen. And Amen. there's harvest waiting for us. Och det är en skolor som bojar efter oss. Yeah. Amen. It's late already, Det är sant långt. so I just want to close tonight with prayer. Så är det bara ända kväll We're vid going to bön. continue over the weekend Vi håller av framlöken vikskifte. and be more specific with missions teaching. Och vara mer utörsligt att det kommer om But I just missionsundervisning. wanted to encourage you here tonight. Men jag vill bara uppmuntra dig här ikväll. Amen. Thank you, Amen. Lord Jesus. Tack Herre We Jesus. thank you for your Vi goodness. tackar dig för att du är så god. And we just pray, Lord, Och vi bara ber Herre. that we can, as you say, we can lift our eyes Att vi kunde lyfta åkara ejo and see, och sucha. just as we see these people on the picture here. now. Akkurat som vi sucha fölkni av hans myndni här. If there would be no Bible school in Sulamania, Om det var ungen bibelskola i Sulamania. these people here, Så fölkni här. they would continue to live in a lack of knowledge. Så ville de avhållande liv av en manglande vitan. They would not grow spiritually. De ville inte växa andaliga. And there would not be a developing Och church. det ville inte vara en växande samkomma. And there's so many places Och det är sån stö. where you want to send people, Lord. Här som du vill sända And if människor. somebody goes, Om onkur fer. there will be a harvest. Så är det en There inhästing. will be lives transformed. Så är det liv ombrott. Even if it's just a small beginning, Självt om det är en lydlig it can början. grow to be something Så wonderful. kan det växa det bland något So we just ask you, Lord fantastiskt. Jesus, Så vi ber det bara Herre help us to Jesus. lift our eyes Hjälp oss att lyfta and to oss see ej upp. beyond Och ourselves, sucha och dom och själva. see further, Sucha långre. see the multitudes, Sucha fjöldenar. because the harvest is great, Tog att skoren är but stor. the laborers are few. Men arbeten är fire. Pray therefore that the Lord will send workers to his Då harvest. ber vi till Herre skoren som har sända arbetare till skoren. We just ask you for that, Vi Lord. ber om det Herre. Father, I pray for this church here, Herre, jag ber för samkomma. this beautiful church Så är så vackra samkomma. that you love so much Som du älskar så and nära. that you have raised up Och som du har röst upp. as a light in darkness. Som ett ljus i A myskren. light in darkness here in the Faroe Och ett Islands, ljus i myskren här i färgen. but also further, Lord. Men också en långre And I Herre. just thank you, Lord, that you will reveal your Vi plans. tack det Herre att du To the vill leadership in this uppenbara church, att du är Lord. 18 för lossna I häsens steg. thank you for that in Tack the det name of för det Jesus. och Jesu namn. For the next steps, För nästa steg. for the expansion, För vickan. for reaching out farther. För att röka And långre. I also pray for the individuals, Vi också för anstöklingen. that there might be young people, might be older Att det people, kunde vara ung, det kunde vara äldre. that you want to use in different ways Som du brukar imiska matar. in the missions fields. Av I missionsmarschen. thank you that you will speak. Tack det Herre att du You will vill awaken tala. something Du vill in the inside of their Du vill hearts. vekja nak uppa innan uydem. They might think, oh, this is not for me, or this is not possible. Det är ganska också att det är inte för medel, att det är inte möjligt. But you will show it's possible. Men du vill visa att det Because är when you start to möjligt. speak about it, Så att du börjar ta om det. it's a proof that it is Så possible. är det ett tecken And om that it is att det your will, är Lord. möjligt och att det är din vilja här. In Jesus' I name, Jesu namn. we thank you. Tackar vi dig. Amen. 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 I think I will just close that tonight. Amen. Yeah, we'll get, over the week,
I don't know, it's some sounds here. Right? Yeah, there is. Yeah, no problem. So over the weekend we'll have some time also to pray specific for give opportunity to people to say yes to a missionary calling. Jökna vikskiftet så kommer det östan göra möjligheten till att bia för folk som känner att de har en missionskall. Tomorrow night I'll preach to the young people. Och i andra kväll så kommer jag ta så till ungdomen. And I will speak about the race of their lives. Och så kommer jag ta så om torra luftskoj. I believe that it's going to be good for them also. Jag tycker att det är väldigt gott för dig But I också. looking forward for this weekend. Men jag glömmer mig till detta It's so good to vikskifte. be here. Fantastiskt att vara här, som vet du. This is such a blessed church. Heter en välsignad samkomma. And thank you for coming tonight. Tack för att du kom ikväll. And look forward for the coming days. Och jag ser fram emot att se dig natten nästa dag. Tack för det. Amen. Amen. Tack Jesus. Halleluja. Tack Jesus. Amen. Tack så mycket Christian att du delade ditt hjärta med oss och gav oss en fin bakgrund för där du är idag, hur Herren har lett dig. Det är ett fantastiskt vittnesbörd och det är verkligen man kan säga det ger oss tro på mer på den här platsen också. Så vi har bara börjat här och vi ser otroligt mycket fram emot de kommande 2 dagarna med dig här. Så Gud välsigne dig. Tack för ikväll. Vi färre att ända vi har någon lovsanje här bort och som Christian var inne i så färre vi det hålla av fram i annan kväll är det alltså till ungdomsmöte men det är absolut inte att honor inte är välkommen så sitter du här ikväll och följer men kanske inte kommer under kategorin ungdomar så är du mer än hjärtaliga välkommen. Det är ungdomsmöte extended alltså utvikande så allt som har är hjärtaliga välkommen så vi färre att ända vi har någon sanje nu och att nå så är det en kaffe monra få ut i kafeterian och gå samvera och så stäck äntligen och prata vi kan annan men nu förar vi det att synja. Sorry. Jag går med rösten igång. Jag alltid hade sen till alla någon hon var så lukande och att som Becker säger på en jamma fyllt ett strick och det är samband med syndrom att inte skulle jag möt. Ja, en sekund. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know that you're here with me. And I know that you can do anything. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I believe. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible.
Amen. Stora tack för i kväll. Hjärtaliga väl att du kom in i annan kväll. Nu dräcka man få ut i kafeterian. Amen.